klart bak till en ny stallvlogg. Kolla vem som är på besök. Linda Diaz. Och Frans Glansigt. Jag kan säga så här. Idag är det lördag. Ja. Klockan är 4:15. Jag har fixat klart allt i stallet och sånt. Frank ska få gå in i sin box och äta eftermiddagsmat. Men först behöver han bli lite borstad. Ska visa varför, Frank. Du är faktiskt inte så smutsig, det kunde varit värre. Wow. Wow. Vad fin. Åh, vad fin. Wow. Ja, så att vi ska bara borsta av Frans glans lite snabbt. Sen ska jag och Linda rida Bonnie och Millan. Eller hur? Japp. Sen ska vi också smaka på hästtillskott. Som en liten challenge ska vi göra, Linda. Jag vet inte hur det är en challenge, men... Ja, vi ska smaka på hästtillskott. Men först göra Frans glanset än. Jag vet inte hur vi ska göra med hovarna. Det får vi se. Alltså, tänk om han hade varit frisk, alltså, det hade ju varit mardröm innan. Ja. Alltså, här vid är det så här ingrott. Det är så länge sedan det var jag badade honom. Ja, alltså, typ igår. Nej, i förrgår faktiskt. Ja. Nästan inte smutsar ner sitt spån. Jag skojar. Nej, Frasel. Du är världens finaste, Frasel. Wow. En makeover på 8 minuter, Frank. Wow, wow, wow. Linda. Ja. Nu ska jag gå till min box. Ska du leda mig då, eller? Ja, kom här då. Då behöver jag inte ha kedjan. Är du säker? Ja, inte när jag ska gå och äta mash. Men alltså, vi fick inte ta i ögonen. Nej, han ville inte det. Nej. Han blev ledsen då. Wow. Vilken fluffig söt. Mash med äpplen. Åh, oh, vad gott. Åh, oh, mumsigt. Åh, oh, vilken fin pony. Mums, mums. Vad vill du? Nej, men jag tänkte, vad ska vi göra nu? Vad ska vi göra? Ja. Vad vill du göra? Ja, inte äta. Tillskott i alla fall. När jag sa till Linda innan att vi skulle äta hästtillskott, då sa hon så här: ja, så bara det inte är något som är giftigt. Ja. Snälla, vi ger väl inget giftigt? Nej, hästen. Men jag tänkte om det är något som kanske inte människoklas och hästar. Jag vet inte. Det är klart de gör. Vi har testat metacam, butta, finadin, tänkte jag. Perfekt. Ja. Perfekt. Mm. Det kör sen vi. Sen en avmaskningsmedel. Oh. Det borde vi testa egentligen. Metacam har jag smakat, det är ganska gott. Ja. Det är ganska gott. Nej, men jag tänker att vi ska börja testa rida.
Vi börjar testa ska vi, att rida, lära ska vi testa, oss ska vi testa ridning idag? Idag ska jag och Linda testa ridning. Nej men om vi ska rida. Mm. Men Linda. Mm. Vad ska vi testa för ridning idag? Vad vill du testa för ridning? Du får välja om vi ska testa ridning på galoppslingan. Mm. Eller om vi ska testa ridning på ridbanan. Ja, vi kan göra både och. Vi kan göra både och, absolut. Mm. Vi kan testa först ridning på galoppslingan, sen testa ridning på ridbanan. Mm. Det gör vi då. Ska vi lotta hästar? Ja, så det spelar ingen roll. Vi lottar hästar. Ja, vi lottar. Okej, Linda. Yep. Nu har jag två lappar. Mm. En lapp lägger jag i varje hand, för jag har två händer. Är du säker på det? Och det står ett B och ett M. Mm. Det finns inget F. Nej, nej. Det var synd. Okej, välj en. Den. Okej. Vad blev det för häst då? Det blir B. Jag fick M. Ja, ja. Perfekt. Kul. Du har aldrig testat rida M dock. Nej, jag kan ta M om det är så. Ja, det spelar ingen roll. Nej. Eller så tar jag B. Ja, tar du B. Ja. Så tar jag M. Ja. Okej, du fick Bonnie och jag fick Milla med på dagens lektion. Mm. Ja, kul. Kul. Men vet du vad det bästa är idag? Vadå? Ingen behöver göra i ordning sin häst i boxen. Nej. För vi har ju fixat två uppställningsplatser. Ja, just det. Yes, kolla. Den här boxen. Alltså, grejen är så här. Det här ska bli Franks box. Eller, nej. Det där ska bli Franks box. Det här ska bli Bonnie eller Millans box. Och den andra, ja. För att det kommer en snickare och ska... Bonnie, för fan. Det kommer en snickare... Bonnie. Det kommer en snickare hit, Bonnie, någon dag. Som ska öppna upp där fönstret är och göra en dörr. Så att du kan titta ut. Förstår du vad jag säger? Jag förstår. Nej men okej, det jag skulle visa det är att det är alltså inget spån här. Det är osopat, det är det som är. Men det finns en uppställningsplats. Vad gör du nu, Linda? Har du långa köps idag? Nej? Nej. Nej, du har inte börjat med den. Nej, men det är nog dags. Ja, jag funderar på om det är det. Men jag vill inte använda mina tip mer. Jag vill ha Kjellqvist. De är mycket, mycket finare. Men jag glömmer vilken häst jag skulle ha. Linda fick Bonnie, så var det ja. Och vi har förberett, vi har hängt fram sadlar. Japp, jag har ju inte sadlarna hängande så här när de hänger i sadelkammaren. Men jag tycker om att förbereda med schabrak och sätta fast jorden på ena sidan innan. När jag hänger fram sadeln liksom. Och här har de också varsitt träns framme. Och Bonnie vill inte hänga med i boxen, eller? Donnie, ska du inte hänga med, Linda? Var inte du nöjd över ditt? Jag tycker det är vi som skulle valt ryttare. Då väljer jag inte Linda. Kom. Och inte Sanna. Då väljer jag helst ett barn. Kom. Bonnie, ska du hänga med Linda ut i boxen? Ja. Okej då, jag kommer. Jag kommer. Jag ska stå här. Och jag ska ta ut dig, Milan. Ska du hänga med mig? Du hänger väl alltid gärna med. Oj, vilken snäll. Mm. Vad snäll, Linda. Nej, där kan du inte lägga dem. Nej, det går inte. Där. Göm dem. Där, herregud, kommer riva stallet. Ja. Jag har haft en tjock man. Mm. Kommer du ihåg när jag anlitar dig som manryckare? Ja, då fick jag ju komma hit. Kommer du ihåg och... Ryckamanen. Var det inte orkade? Jag orkar inte ryckamanen. Ryckamanen känns som stenålder. Det känns som att alla klipper manen nu. Det är väl alla utom jag och manna. Ni rycker. Eller kan vi inte... Vi får fråga hur många det är som rycker manen. Nu för tiden. Mm. Mm. Vi undrar, rycker ni manen eller klipper ni manen på era hästar? Det är en fråga. Mm, det är en intressant fråga. Okej, hästarna är sadlade, fått på benskydd, blivit lite borstade. Hovarna är smutsiga, men det får de vara. Och
Alltså jag tänker att vi går ner och hoppar upp vid galoppslingan. Mm. För det brukar gå så där bra att rida ner. Japp, det vet jag. Vi får nog gå ner och hoppa upp där. Då brukar det gå bra. Men jag har på mig en jättesmutsig väst. Tror du att det blev för kallt? Nej, det tror jag inte. För jag hade bara väst eller jättetjock vinterjacka att välja på. Så det blev så här. Behöver inte ha sporrar. Men vi kan ta med oss varsitt spö, tycker jag. Ett till Linda. Ett till Sanna. Och myllen är så gullig. Så spännande sadeljord den här tålen. Vilket fränsle Bonnie ha? Bonnie kan ha det tränset, ja. Ja. Det blir bra. Det är bara att vi har putsat. Sådär, eller är det fint? Nej, men jag tycker det känns fräscht. Tyckte du? Jajamän. Oj. Det här tränset har jag inte ens använt på kanske en vecka. Nej, men det kändes fräscht. För det har liksom hängt så ihop. Snurrat och fint. Så jag har använt ett annat träns den senaste veckan för att inte behöva ta upp något av de som var putsade. Mulle får det här då. Med, usch, ser ni vad som sitter på det här? Ett PS-bandband. Men det är ändå ganska fint. Ganska. Jag måste ta i ansiktet på honom. Ska du wipa henne i ansiktet? Jag tänkte jag ska göra så här. Ja, lite så går. Mulen är det värsta hon vet. Ja, men det när man wipar på mulen. Men annars går det bra, Bonnie. Jag får vara lite långsammare. Titta vad bra det går. Ja, det är riktigt tjej. Så, titta vad bra. Okej, nu vloggar jag lite med telefonen. Vi har tagit oss ner till ridbanan och galoppslingan. Vi ska börja rida på galoppslingan som går här runt hagarna. Först ska vi bara hoppa upp då, Milan. Japp. Vi hade lite problem att ta oss förbi en högtryckstvätt och sånt på vägen. Men det gick bra, Milan. Bonnie var i ett dike. Och Linda. Men nu är vi här. Hur känns det att vi har tagit oss hit, Linda? Fantastiskt. Det var en resa i sig. Ja. Men man får bara inte ge sig. Nej, inte äta myllan. Nej, men nu vill inte Bonnie stå stilla mer medan vi filmar Sanna och Millan. Så då fick vi börja skritta här. Bonnie är jätteglad nu i alla fall. Hon har också fått galoppera runt. Jag sa det att hon vill inte stå stilla längre, så vi fick börja gå. Bonnie vill också ha lite fri galopp. Ja, vi ska köra lite fri. Vi kör lite till då. Oj, ska ni få mer äpplen av Linda? Va? Kom gumman, kom. Nu har du varit duktig. Du var jättemodig det sista här nu. Ni var modiga båda två. De var lite rädda när vi skulle gå över första diket på galoppslingan. Mm. För att det var löv som prasslade på marken. Det var säkert därför de var rädda. Okay. Det är helt klart. Mm. Eller så bara var det ett monster eller någonting, jag vet inte.
Men sen på ridbanan var ni snälla. Då fick vi kolla lite fri galopp idag. Det gillar ni ju. Och nu ska ni få på flistecken. Och sen mash med tillskott. Ja, och sen och Linda, då ska ni smaka på våra tillskott. Ja, det får vi se hur det blir med det. Mat till Bonnie. Och mat till Milla. Vill hon ha kedjan? Nej, hon kan gå löst här. Millan. Tack. Okej, hästarna är i sina boxar, har fått mash och flistecken. Och vad ska vi göra, Linda? Vi ska äta donken. Det blir donken, va? Ja, det blir donken. Yes! Vi ska äta, sen tillbaks och byta tecken och sånt på hästarna. Men först donken. Fan vad gott. Det här är ändå typ det snabbaste donken jag varit med om. Det här, ja. Ja. Absolut. Alltså det är ett fantastiskt McDonalds. För alltid så. Man väljer den långsammaste kön. Ja. Jävligt irriterande. Vad är de för McFlurry nu för tiden? Och satan, de har någon med marshmallows. Oj. Men om vi sitter här borta och äter. Ja. Drar vi ett varv till sen. Det kan vi göra. Yes. Det är vackert. Det här är så fucking irriterande när den bilen inte fattar att oj, jag kan köra fram 2 meter till. Det är ingen rutinerad donken. Och jag hade rutinerat nu också när jag berättade allt det här. Vi tar mikrovila här innan då. Säg rösterna. Ja hej, vi har beställt i telefonen. Vad är det för nummer här? LZ37. Det är tillbaka från att det sätter telefonen, tack. Japp. Sa de? Det vet jag inte. Stänger nu ifall jag snackar med skit. Men han fattar inte att det är han som ska köra nu, eller? Herregud. Herregud, man blir ju helt stressad. Ja, fick man fan för man berömde det här McDonalds på det snabbaste middag. Alltså det här är ändå snabbast. Vet du vilket långsammaste McDonalds är? Jo, bro. Ja, Jordbron är fan långsammast. Vet du vilket som är näst långsammast? Nej. Värnamo. Värnamo, ja. Det känns bättre att äta utan bälte. Ja. Man kan typ inte äta med bälte. Nej. Okej, nu har vi fått maten och vi fick vänta inte alls länge. Vi fick vänta inte länge. Nej, det var inte alls länge. Nej. Säger man så? Vi fick inte alls vänta länge. Vi väntade inte så länge. Okej, ja. Det gick snabbt. Men, ja, vi har parkerat 50 meter från donken. Ifall vi blir sugna på efterrätt sen. Okej. Okay. Nu äter vi. Vi måste ha lite ljus. Ska vi äta i mörker eller ljus? Nej, ljus igen. Ska vi ha lite ljus där bak? Ja, det blir. Men jag har en till tjock jacka där nere. Ja, men jag tror jag har ju en. Svarta Frank IG. Men det här går snabbt. Han är bajsat en hög. Hej Frasse, jag ska bara kvällsmocka åt dig, gubben. Oj, vad bra det går. Så. Vill du att jag hämtar lite extra halm och lägger in till dig? Du har ju halm i kvällspåse. Men vill du mer att jag fyller så att det är jättemycket halm här? Det var den dummaste frågan jag har hört i mitt liv.
Jag fixar det förresten. Du sprider ut ditt bajs så mycket. Jag hänger med. Man får sparka på den som jag. Och vad söt. Oj, vilken söt. Men hallå. Frasse kan ju få halv med när de har påsarna. Jag kan hämta nu, för det här är Bonnie och Millans inköpningsmål. Men då kan jag packa ny halv med dem imorgon. Du kan frasse på den här. Titta fram! Om du är besviken nu när han inte fick något hö. Men ta hö där. Kunde inte motstånds ögon. Han små gulliga tussiga ögon. Oj. Ja. Det får bli en ny mat igen. Kolla här. Det kommer extra mat. Ja, du ska också få det här med. Ni får äta i hörnen så vi kan mocka era bajshörn. Det måste vara lite kvar till bonden här då. Mycket till bonden. Ska jag stänga? Men jag ska ändå in. Eller jag ska kanske mocka åt bonden först. Ja, men då stänger jag här så länge. Oj, vad gott det var. Du får bara hämta lite havre och så de är snälla när jag mockar. Ja. Stanna där, Bonnie. Du får stanna där, gumman. Ja, du får stanna där. Du har ju mat där. Ja, oj. Nu blir det immigt på kameran. Oj då. Vad säger du nu? Det blev lite inne på kameran. Blåste hon på den? Ja, hon blåste lite. Skulle kolla på den. Skulle du kolla på den dagen? Kolla, här kommer havre. Åh, vad gott. Det var gott. Jag ska skynda mig mocka medan vargen äter. Ja. Så var det verkligen bara 3 grader ute. Det måste varit ännu, det måste nästan varit minus, eller? Ja, så alltså, känns fan som en minus. Ja. Men det säger 3 grader. Så hur fan ska man överleva? Ja, jag vet. Jag vet inte ens hur jag ska överleva när det är 3 minus. När vi frågade oss hur vi ska överleva när det blir typ 20 minus. För det känns ju som att det kommer bli det. Men det kommer ju inte överleva. Fasen, usch. Det är därför jag skakar ibland här, för det... Ja, jag fryser helt enkelt. Så Donna, du byter din täckis också. Ja, det är väl lika bra. När hon är tam. Vilket täcke ska hon ha? Det är blåa. Alla var blåa, insåg jag. Ja. Inte utetäcket, eller? Jo. Ja, utetäcket. Ja. Det är ju en
från stallet. Släpper du ut imorgon? Ja. Vi lägger det där just nu. Och det är ju så här. Att well done Bonnie B. Är inte alltid så snäll. Mot okända människor. När de ska byta pecka på henne. Så jag vill inte utsätta någon för det. Så får sova med det täcket som hon har ute. Det överlever hon. Ja gud ja. Du hade ju varit lite arg idag Bonnie. När hon skulle ta på dig grimman. Eller hur? Lilla gulletus. Det är svårt att tro att den gulliga kan vara så arg. Vad bra att jag stod precis där det skvätte massa spån. Aj då. Så kan det gå. Ja, visst. Så, nu ska jag bara byta täcke på mullan med. Och vilket skulle hon ha nu då? Hon ska ha det blågula lippo. Det är lippo, ja. Vi ihop dem sen. Undrar vad du ska ha på väder imorgon, vet du det? Vi kan kolla. Jag undrar om jag behöver ta på Frank IG, tänker jag. Ja, täckningen brister tyvärr, så... Ja. Det ska vara liksom 1 grad i natt. Det ska inte vara varmt imorgon, men det ska icke regna. Så Frankrike behöver inget täcke. Och sånt, men Linda, du kan få åka hem. Det var ju snällt av dig. Mm. Tack för en ändå ganska harmonisk tur. Mm. Det tycker jag var harmonisk. Men Linda, innan du åker hem, ska jag smaka på 1 tillskott var. Okej, 1 tillskott går bra. Du kan med dig dem. Mm. Jag skulle vilja smaka på flytande, alltså B och E-vitamin också. Och den här. Den. Okej, nu blev det lite mer än 1, Linda. Men vi smakar på de här nu. Okej. Det här. Den här gör ditt sto till en ängel. Tänk om jag kan bli en ängel då. Okej, vi smakar bara på alla då. Okej, ja det gör vi. Men pulverna kan vi bara ta med fingret. Ja, det gör vi. Vi behöver inte ta med en sked. Nej. Okej, vilket ska vi börja med? Alltså det var kul om man gjorde det här. Vi får göra nästa gång med så här förbundna ögon. Ja. Vi börjar med nyponpulver då. Ja. Jag måste blöta fingret först så att du får upp någonting. Okej. Okay. Oj vad mycket det blev. Nyponpulver. Mm. Nyponsoppa typ. Ja det är typ nyponsoppa. Nyponsoppa. Mm. Mm. Ja men den var ok. Ja. Mm. Nyponsoppa? Ja. Du får det nästa då. Tar vi det. Undrar om man kan göra nyponsoppa på den? Kan man säkert. Kondroglukos, glukosamin och kondroitin. Undrar hur det smakar. Glukosamin är typ utvunnet ur räkskal tror jag. Mhm. Ja men.
Det ska nog bra. Du tar inte för lite nu? Nej. Nej. Så du inte fuska? Nej men. Okej. Åh fy satan. Åh fy fan! Åh fy fan! Jag hade inte förväntat mig det här. Nej inte jag heller. Åh fy fan. Oj. Jag trodde typ såhär. Åh fy fan vad äckligt det var. Nej, fy fan, nej. Åh fy vad äckligt det var. Nu tar vi nästa snabbt. Så vi, okej, den var. Åh gud, ja. Jag trodde inte det skulle. Men alltså hästarna reagerar ju inte när de äter. Jag kan ju blanda i det för fan. Bonnie som är kräsen kan äta det där. Mm. Alltså jag har massa i gommen. Har hästen ingen sån, de har ingen sån smak. Nej, alltså jag har massa i gommen. Så jag kan inte slicka den på nu. Fy vad äckligt det var. Ja, nu tar vi nästa sätt. Men det här ser typ gott ut, det ser typ ut som socker. Mm. Magnesium. Magnesium är ju, det är bra. Ja. Om inte det här är så äckligt så ska jag börja ta lite så här varje dag för det är bra. Och dra åt helvete. Åh fy fan. Åh nej, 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 vad kan det vara? Jag öppnar Nocco och delar, eller? Ja, snabbt. Fan. Åh fy fan. Usch, nu svär vi också, det här var inte bra. Men nu förstår ni hur äckligt det var. Åh satan, jag trodde inte det. Trodde du inte det? Nej men. Alltså det kändes ju typ som att äta rutten metall eller någonting. Ja. Vet du vad jag kan konstatera? Ja. Emin har förmodligen väldigt ren och bra tillskott. Inte bara massa socker. Ja gud ja. Alltså det. För det smakar i alla fall inte socker. Det kan jag säga. Nej, det är inte socker och gröna skogar. Eller vad, guld och gröna skogar. Nej. Nej. Ops, det här är ingen samarbetsvideo. Jag har gjort samarbetsvideo med Emin. Men det här är ingen sån. Vi bara konstaterar att det är inte gott. Så att det är nog effektivt. Ja. Då är den här MSM. Okej. Okay. Det här, har du smakat det här innan? Det här måste ju vara okej ändå. Det, fast jag är rädd nu. Alltså efter de där två traumat där. Då kör vi. Ja. Ja. Det var inte så farligt. Va? Skojar du? Det var nästan. Men kommer sen smaken va? Linda. Jag körde en fusklinda. Såg du lite? Du såg inte lite jag tog fusklinga va? Det var så kul. Fusksanna. När du satt och bara, det här kan inte vara så farligt. Alltså, jag har smakat. Ja, så. Det här smakar ju något så jävligt stilla. Ja. Men hästarna står så här när jag blandat i det i deras mat. Så jag har testat blanda det här i en hel flaska med vatten. Vad är det? Alltså hela flaskan med vatten smakar så. Det hjälper inte att blanda ut det. Så man kan skit göra. Usch. Det var. Nej. Men då kör jag flytande tillskott för skedarna. De är här. Usch. Du får hålla i båda. Alltså jag tänker att vi kommer ju må väldigt bra efter det här. För fan, vi börjar göra varje dag. Ja. Fan, lederna. Fått i oss MSM, du vet, är så bra. Det är bra för lederna. Återhämtning och cellerna och allt. Alltså lite rätt ut i cellerna, du vet. Hela kroppen. Ja. Liksom. Lederna. Ja. Nypon, lederna. Magnesium, musklerna. Dra åt helvete. Vad vi kommer vakna bra imorgon. Ja. Så nu är Ostress. Från. No. No. Ja, det är inte mitt favorit. Nej men alltså Sanna, det där. Naffa är inte mitt favorit. Nej men alltså, vad är det? Alltså, nej. Vet du en sak? Ja. På mässor och så, alltså nu, det här kommer inte de bli glad. Så jag bara på naffa om någon ser det här. Men på mässor, för fan vad lama och lata de som jobbar för naffa är. De är inte så här, jag tycker inte de är trevliga. Det är därför jag inte gillar naffa. Produkterna är säkert bra, men jag har bara erfarenhet från mässor. Jag tycker de är bara dryga och lata. Nu var jag riktigt elak. Men det här kanske gör mig snäll. Ja, det är ju det. Det här, ja. Det här. Okej. Okay. Skål. Skål. Det är munkpeppar och sånt här nu då. Muskeln då? Nej, nej.
Linda, jag spydde blod. Nej. Usch. Vill du se? Eller vad kan det annars vara? Det är blod. Det är blod, ja. Det kom lite av donkermaten med. Ja. Lite av donkermaten. Mm. Men jag är lite orolig över att jag spydde blod. Ja, det var inte jättebra. Jag tog inte den. Du gjorde inte det? Nej. Åh jag... oh, fy fan vad äcklig den var. Ja. Men det är blod. Usch. Nej. Det är nyporna. Jaha. Det är fast det är ju jätterött. Det är blod. Ja. Alltså det här, kolla, kolla. Nej men jag kan inte se på spyan. Nej, det går inte. Nej, det är över min gräns. Men du såg att det var blod. Ja, jag såg det. Det är ju klarrött. Gud. Det var här var nog inte bra. Nej. Ja, skit, vi fortsätter med de andra. Ja. Men alltså, jag på riktigt spydde blod. Ja. Och ändå sitter jag här och ska prova ett tillskott till. Ja. Hålla. Men det här kan ju inte vara så... Nej, det här kan inte vara så farligt. Nu kör vi E-vitamin. Mm. Från Emin. Alltså, helt seriöst. Mm. När jag säger så att hästarna inte känner smaken. Mm. Bonnie vill ju inte äta maten. Och inte Millan heller. Nej. Men jag försöker lura i dem. Det här är därför det finns mat kvar. Den som äter det här är Frank. Mm. Jag kan förstå att de inte äter det. Och det här med att hästarna inte kan spy. Allt, vad fan ska de göra då? För fan går lika med igenom det där. Nej, det får de inte. Jättelite. Alltså, en droppe. Ja. E-vitamin är det nu, vi ska prova bara. Ja. Det går väldigt snabbt av heller. Nej, fy fan. Det ser som hostmedicin. Hostmedicin är skitgott. Kolla, nu fick du mycket mindre. Vad snäll jag var. Ja, det var snällt. Får... Fan, vilket slöseri att jag typ spydde upp dem till maten. Vet du vad jag kom på med? Nej. Vi skulle ju köra en runda till och köpa glass. Ja, det glömde vi. Men vi var så exalterade för det var lite action där. Men det här går nog. 1, 2, 3. Ja, det är bara olja. Det var ju inte farligt. Nej, det smakar olja. Mm. Men någon sting av något som inte är olja dock. Jag skulle inte vilja ha det här på min sallad liksom. Nej. Alltså det är typ... Men oljaaktigt. Mm. Det är okej. Okay. Mm. Mm. Håll den. Hur fan ska jag få ut den här då? Utan att komma överallt. Ja. Perfekt. Och då fick du mindre igen. Och kör B-vitamin har lite tjockare konsistens kan man säga. Det här är ju... Det här blir fint. Mm. Mm, typ gott. Mm. Ja, det var ju det var ju bättre. Mm. Det här var inte dumt. Det var inte dumt, nej. Nej, det var inte dumt. Mm. Okej, vilken tyckte du verkligast? Du får ju inte svara Ostrus. Nej, det får jag inte. Den klarar inte jag av. Men alltså... Nej. Det var fanns ingenting. Alltså, nej, den här, nej, det är inte. Alltså, kan nog fan vara det äckliga smaket i mitt liv. Mm. Det är värre än tequila, allt. Ja. Aldrig smakat något vidare. Jag mår lite dåligt nu efter allt det här. Ont i halsen. Ja, det förstår jag. Spyrde blod in där. Spyrde blod, det var blod. Ja, herregud. För nyporna kan inte bli så jävla klara. Alltså, det var verkligen klara. Det såg ut exakt som blod när jag spyrde. Ja. Men nu får du åka hem. Tack för att du gästade den här videon. Det var kul att testa saker med dig. Ja. Det är ju alltid så, jag blir alltid utsatt för massa grejer när jag är med Sanna. Det är för att ni alltid skriver på Instagram när jag frågar om videotips. Någonting med fusklinda. Mm. Men ni får inte kalla den för fusklinda. Nej, för vem nu... fan var det som fuskade idag? Vem var det som fuskade? Men nu är det liksom kvitt, så nu går vi vidare i livet. Nu går vi stryket sträck över det. Mm. Kommentera vad ni vill att vi ska testa i nästa video. Mm. Om vi ska testa tillskott igen, då ska jag inte äta donken precis innan. Nej, det är nog inte så bra. Nej. Kan man äta igen? Ja. Men då tar vi glass också. Ja. De här slänger vi. Ja, de slänger vi. Slänger dem. Ja. Okej. Okay. Jag tänkte säga tack för att ni kollade, men jag kommer bara att jag fortsätter i vloggen. Ja, du fortsätter lite. Ja. Jag ska inte göra, jag ska sopa stallet, det är vad jag ska göra. Mm. Vi kan avsluta videon nu. Ja. Jag ska bara sopa, det är allt jag ska göra. Ja. För sen ska de där uppe ska kvällsfodra idag. Mm. Okej, så vi avslutar videon. Tack för att ni har kollat en hel vlogg med Linda. Mm. Det är kul.
Okej, men kommentera vad vi ska göra nästa video. Typ, eller jag tänker en hel video med bara massa olika challenge. Mm. Och så ser man vem som vinner i slutet. Så kan vi åka och besöka Pony också. Så kan vi besöka Lindas Pony. Ja, så kan Joel och Frank ha en challenge. Det vore bra. Okej, tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera. Följ Linda på Instagram. Där heter du? Linda Eva Dias i ett ord. Linda Eva Dias. Okej. Dias. Dias. Dis. Dis. Okej, då.